inte vad det är. För hemsidan. Det här ser oerhört oseriöst ut. Ursäkta, jag har satt av mig. Jag har du får retuschera bort det där. Ja, det är bäst. Är det någon som har något att säga om varför man ska studera i Umeå? Det är soligt varmt. Björkarna står. Det är ett trevligt läge. Vi jobbar ju hårt. Vad gör ni för någonting? Vi har en vi har konstvecka i veckan, så vi ska ja, vad är det? En skulptur. En skulptur som ska stå utanför Säpos huvudkvarter. Ja. Och ja. Den ska liksom förmedla Säpos kärnvärden. Som då är. Vad har ni tänkt er? Ja. Alltså det här är, det ska vara polerad sten, svart sten och så här. Som en stor pelare som det är mot sprickor i. Och så är det blått ljus som åker omkring i sprickorna. Och så är det massa symboler för saker. Där. Ja. Okej. Och huset som rör sig i samhällets sprickor. Ja, men det är som rike. Säpo försvarar ju rike. Riket där. Det här ska bli som en stor tub. Så det blir som en Ernst-Hugo i mitten på den då? Ja, det ska vara som ett blått ljus som skannar av, och då ska det liksom här ljus lysa genom sprickorna i samhällets fasad och upptäcka sprickorna i samhället. De ser Säpo gå åtgärder.